Det gick att se den svarta röken från långt håll över Stockholm. Branden som utbröt mellan två byggnader vid Karolinska institutet i Stockholm under onsdagen gav ifrån sig kraftig tjock rök. Det är frigolit som har brunnit. Troligtvis ett lager då för byggarbetsplats. Vi har ju sett bilder, dramatiska bilder ser det ut med den här enorma rökmolnet till en början. Ja, frigolit, då kan det bli så. Polisen skriver på sin hemsida att en person har evakuerats efter att ha blivit instängd högt uppe i en byggnad utan att kunna ta sig därifrån under branden. Polisen fick spärra av två närliggande vägar under släckningsarbetet. Det är oklart varför det började brinna och enligt polisen finns det i nuläget ingen misstanke om brott. Finns det någon, vad man kan misstänka att det här handlar om? Varför har den här branden startat? Nej, det kan inte vi spekulera. Det får polisens utredning visa där sen.